I praktiken finns det någonting som kallas för toppstudier. Med det menas att du kan ta en studentexamen på samma gång du läser en yrkesutbildning. Toppstudier skulle säga egentligen att det är möjlighet att det där läsa en dubbelexamen. Alltså det betyder att tillika som man tar sin yrkesexamen på 2,5-3 år så kan man ta vissa gymnasiekurser. Och det betyder att man i slutändan kan det där skriva studenten. Man kan få både en yrkesexamen och studentexamen på samma gång. 4 obligatoriska ämnen måste man skriva. Man läser 4 ämnen, så modersmål är egentligen det där viktigaste, för det måste man skriva i studentskrivningarna, det är obligatoriskt. Och sen erbjuder vi kurser i finska, engelska och matematik. Vi har kort matematik som vi har här hos oss. Praktikum ordnar skräddarsydda gymnasiekurser som ska preppas inför studentskrivningarna. Vi samarbetar med Helsinge gymnasium, så det är ju Helsinge lärare som kommer hit och håller de där lektionerna. Och det första året så hålls då lektionerna nog av egna lärare i huset. Men de flesta kurser är med lärare från Helsinge gymnasium. Elever från olika linjer som väljer detta samlas i ett och samma klassrum. På detta vis lär de känna nya människor från olika linjer. Flest elever, så det brukar vara media, sen är det merkonomer och i år har vi rekordmånga närvårdare som har valt upp. Men sen finns det alltid från teknik, det finns från skönhet, hotell- och restaurangbranschen, det finns från alla. Om man inte vill fortsätta toppstudier så har man en möjlighet att avbryta kursen. Man måste ju få ha den möjligheten liksom att avbryta också om man märker att det här är helt fel, att det är för teoretiskt till exempel, att det inte av någon anledning liksom passar. Och då måste man bara vara noga med att man väljer sina andra 10 fritt valbara studier då istället, liksom har några andra kurser istället, att man måste plocka in andra kurser. Men oftast är frågan den, lönar det sig att ta dubbelexamen? Man måste liksom själv fundera igenom det där, att lönar det sig för just mig och på vilket sätt lönar det sig. Men det är aldrig fel att man får ju inte avgångsbetyg från gymnasiet utan man får studentexamensbetyg, det är skillnaden liksom till gymnasiet. Så i slutändan så har man ett yrkesexamensbetyg och ett studentexamensbetyg. Så då måste man själv fundera att det där, vilken nytta man har exakt. Det beror på vad man blir och vad man kommer att syssla med i framtiden. Söker man vidare och så där till andra skolor.